Ta det här seriöst! Ta det seriöst! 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 Äntligen! Då får jag en chans att koppla av. Men ta ner mig härifrån omedelbart! Jag kanske ska hjälpa till. Ja, en sak i sänder. Jag tror det har fastnat. Jag ger ett halvtag. Nej, det rör sig inte ur fläcken. Kolla, en ekrona. Grisat på jäder du! Jag tar fram reserven! Den ska du ha! No problemo! Jag kan ta över nu! Två! Hur är den tecknade filmen? Ingen höjdare! Vi får kolla i manus! Pelle säger... Daffy, sätter du dit reservhjulet? Daffy, sätter du dit reservhjulet? Varför sa du inte något?